I had to know. And I touched her. And I felt nothing. Who I have left.
violence against women is so embedded in us that we forget it's even real. We have misinformed our young men about the definition of consent, and we have defined sexuality in terms of power and obligation. But we must unlearn these behaviors together. Just the younger.
Det kanske inte finns någon där. Du har levande den orimlig fasa. Ingen människa kan leva med döden för ögonen. Och vetskapen om allting intighet. De flesta människor reflekterar varken över döden eller över det. Men en dag står du ju ändå på livets yttersta näs och ser mot mörkret. Ja, den dagen. Jag förstår vad du menar. Vi måste göra oss ett belet av rädsla. Och det beletet ska vi kalla för Gud. Thank you.
Ser du honom? Jag ser en stel skräck i dina ögon. Ingenting annat.